kan du slänga oss. Vad finns det då? Nere i Borlänge till Luleå. Ja. Jag måste ändå fråga om jag får låna bussen när jag kollar om strömmen är på. För det låter inte som strömmen är på nämligen. Bussen? Ja. Eller så kan du stå här och hålla i den här stolpen så kan jag hålla i den. Ja, det blir nog bättre. Kanske går ändå. Det har varit. Nu visade vi inte vattenkopparna. De kanske är så smarta som de kommer på den. De är där uppe. Två stycken. Ja, just det. Nej, jag springer och låter det här gå lite där. Grisfärsvagnen är rätt stora, tycker jag. Ja, de är ju lite för stora. Ja. De är ju 12-1500 kilo två. De lastar ju för mycket egentligen. Men det är svårt. Vi kan ju alltså köra för 100 kronor i viken. Mycket mer får vi egentligen. Nej.